rekatochklart.com med vårt V86-magasin Robertson. Ny vecka, nya möjligheter. De som lyssnade på programmet i lördags där V75 Örebro, de lär ha fått in någon krona på kontot i alla fall. För vi var rätt på det på, i mycket, även om vi inte lyckades sy ihop säcken så att säga. Eller vad är det man brukar säga, Robertson? Jo, det är väl så, men jag tycker folk som inte tror att vi gör något jobb med detta kan gå in och lyssna. Jag tror vi ändå, vi hade 5 av 7 vinnare som första rankade. Ska jag själv bedöma mig så var väl jag inte riktigt inne på Chapuis. Jag var rädd att Dear Friend skulle trycka länge och till och med köra för spets. Och det var nog tanken, för hon fick en halv längd där i början. Så det hade varit intressant att se. Och då trodde jag inte Chapuis skulle stå vägen hem. Men nu blev det inte så när den felade. Och då var ju faktiskt Chapuis en spik efter 200 meter istället. Så är det. Små det detaljer som avgör. Ja, sen var inte det hela världen. De som köpte in sig på godispåsen där fick ju 7 rätt. Vi fick ju 7 rätt på en av andelssystemet. I och med att där på det systemet så gick rakt ut på Hipster Am som var mitt drag i V755. Jag ska säga det, alltså godispåsen. Jag hade ju annars Gucciadoros häst där i 6:e som mitt stora drag. Zodio AMG som jag tyckte var omgångens bästa spik. För er som undrar då varför man sätter ett annat system då, det är ju att på godispåsen där så vill man ju göra någonting roligt, och den blev ju till slut 50% Zodio AMG, vilket jag sa innan programmet i att den skulle upp till de procenten. Och då tyckte jag att ja, men man måste också kanske värdera sina ägg, och Kipstram tyckte jag fortfarande var underspelad. Så att på godispåsen kan man tänka så att där går man mer på ett drag liksom i omgången, så som det blev nu. Och nu när det draget satt så blev det också 7 rätt på den godispåsystemet där, och det blev ju närmare 30 000 inspelat. Så att formen kan ingen klaga på. Comes with age snackade vi upp i V71. Walking in Class Hero var du inne på, Robertson. Yep. Hipster K var vi inne på, eller jag var inne på. Det var jag inne på spika faktiskt. Ja. Och så Hipster Am då. Så det är i alla fall 4 tipsätter som trillade in. Sen var ju... Jag hade ju min Ferrari Sisu där i sista tyvärr. Den höll ju bara till en andra plats. Han blev lite störd i sista sväng, men han hade nog tunnit fram. Men det var lite tungt för mig på mina dubbla. Jag hade ju gått hårt på Ferrari Sisu. Så det var väl dagens tråkiga grej för mig personligen, spelmässigt. Ja, men så är det. Men samtidigt kan ju inte folk säga att vi inte var på det. För att de gjorde ett otroligt bra för Ferrari Sisu. Och det är det du byggde tankarna kring. Ja. Så att ibland får man ju liksom se att prestationen faktiskt var bra. Även om man inte vinner. För att även ibland så räcker det ju. Även trots att man presterar på topp så räcker det inte alltid till seger. Det är löpningsförlopp och hur det blir kört och så vidare. Så att nej, formen är god. Och yep. Nu blickar vi mot V86 på Bergsåker Solvalla. Mycket Margareta Tidias unghästserie som är på kupongen. Och blandat med topphästar uppe från norr. Och i V86-1 så är nummer 4 Gooner favorit. Som var 2 i årsdebuten senast bakom Don Fanucci Set. Som numera är inbjuden till Elitloppet och är en av favoriterna till segern där. Så vad säger vi om nummer 4 Gooner i V86-1, Robertson? Det är väl lite som jag sa om Chapuis innan. Hade jag vetat att det sitter i spets efter 300 meter så är det en spik. Kan Huddlestone svara utan och Gooner inte spetsa, då är jag helt plötsligt inne på Axel Ruda. Så folk får analysera vem som tar spets. Jag tycker det är fördel Gooner att ta spets, det tycker jag. Men jag är inte 100 på att han tar spets. Så jag vill nog täcka upp med de 2 hästarna där, ja, precis som du har fyllt i. Någon tredje häst finns tyvärr inte. Nej, det är ju så att man hoppas ju nästan att Huddlestone vågar testa och bränna av i ledningen och köra där Henrik Svensson mot Gooner. Men jag kan också fatta att man har respekt för att få en sån som Gooner utvändigt med tanke på lopp i kroppen. Barfota runt om nu. Det är en topphäst Gooner. Det som jag är lite anmärkningsvärt inför det här loppet är att Per Lendin där som har Axel Ruda som efter senaste starten var så himla optimistisk och säger nu rycker vi skorna i nästkommande start på till den här starten då, det ska man göra, men ändå låter lite liksom inte helt optimistisk på förhand. Det förvånade mig, för jag trodde man skulle vara optimistisk där, för jag tycker också det är spännande om det då blir lite körning mellan 3 Huddlestone och 4 Gooner och Axel Ruda får använda sin speed till slut. Så att jag tycker att man ska absolut inte nonchalera Axel Ruda här i alla fall i det här loppet. Verkligen inte. Det är ju
Det var inte länge sedan jag spikade den i guld. Så den, nej, kan den kan definitivt vinna och barfota. De vill ju testa den nu lite inför Sweden Cup. Mm. Så det blir nog gas av i alla fall. Det, sen tar inte han satt till ledningen. Men, nej. Han vill ha ett snällt lopp, Max. Han är inte sämre än Gooner, det är han inte. Men får Gooner spetsa och köra 14 första varvet, då är det kört. Men Axel Ruda är minst lika bra häst som Gooner. Mm. Ja, vi tar tre streck där till att börja med. Ja, och så hoppar vi vidare till i alla fall. Ja, exakt. Får vi se lite hur vi ska göra om vi får ihop det här systemet. Annars får vi backa tillbaka. Men vi är åt 6-2 och vi är på Solvalla. Margaretas tidiga unghästserie. Och ja, du Robertson. Vad säger du? Ja, jag kan ju till att börja med säga Margaretas tidiga unghästserie. Hon gick ju tyvärr bort nu. Ett enormt initiativ som hon skapade för några år sedan. Så här, så vi får hoppas lever vidare. Det var väl en av de människor som har gjort mest för vår kära travsport och en otroligt trevlig kvinna. Jag har träffat henne flera gånger. Så detta är väl första gången det körs efter hennes bortgång. Så alltid fina lopp med kommande stjärna i. Ska vi nu nämna just detta loppet så har du. Jag har ingen riktig take här. Det är många bra hästar här. Jag tycker om... 6 Global Education, om jag ska nämna någon före någon annan, men sträcka på här alltså. Ja, bästa hästen i loppet, vet du vem det är, Robertson? 3. Nej, det är nummer 12, Makko Toro. Mattias Ljuses häst där, Magnus A. Ljuses säger själv att han tror att han sitter bakom bästa hästen i loppet. Men... det är ju utgångsläget då. Vi har pratat om det nu när det blir sommarbanor, fin parkettgolv att springa på. Det måste ju lösa sig verkligen för Macho Toro om det ska bli någon seger här. Men jag spelar inte utan den till 6% trots spricka 12 i alla fall. Det kan jag skriva under på i det här loppet. Jag tror att det här kommer bli en riktig följetong framöver här om Mattias Ljuse har höga tankar kring. Så att... nummer 12, Makko Toro, är mitt första streck faktiskt i loppet till de procenten. Och sen så är det som du säger, det är sträcka på här. För man hoppas att det kan bli lite körning här med Noah Boko i den troliga spetstagaren från start. Men King of Twilight med Carl Johan Jeppsson upp i vagnen känns spännande. Som du sa, Global Education är fin. Det känns som att det här är ett väldigt öppet lopp faktiskt. Det är svårt att hålla dem före de andra. Det är liksom hästar som har gjort 4 mellan 1 och 5 start ungefär. Så de är precis på steget upp i toppen i Sverige så att säga. Men jag kan inte säga någon som sticker ut mer än någon annan precis i detta loppet. Det är jäkligt jämnt och håller helt med om 12. Men då måste det ju bli ett 13 första varvet. Ja, och det är lite så att de här hästarna är unga och gjort 2 starter. Det sker väldigt mycket utveckling i olika faser i deras karriärs liv här. Så att det är alltid svårt att säga. Men att det är lättning också på balansen på Claes Sjöströms där nummer 1. He's from heaven är ju spännande. Kommer få ett bra smygläge. Och ja, stallformen hos Sjöström går ju knappast att klaga på. Så att, ja, men vi har de här 5 strecken till att börja med. Så kanske det plitas ner någonting mer framöver här. Men för att säga att... skicka med något budskap till spelarna. 12 blir roliga sträcket, men sträcka på för att det är ett öppet lopp. Ja, rätt analys. Och nu kommer din favorit, kallblodsloppen, de kan du. Du som bor i Norge, får höra nu. Ja, jag har ringt runt till de norska tränarna här och försökt med ihop någonting. V863, Bergsåker, 2140 meter voltstart kallblodslopp. Det låter inte på dig, Robert, som kallblod är ditt hjärtebarn. Nej, jag har inget emot kallblod, definitivt inte. Men jag har svårt, ofta tycker jag, analysera dem på samma sätt som jag har varmblod. Utan man får ju se lite loppreprise och läsa. Men nej, det är inte min starka sida. Har du tränat något kallblod någon gång? Ja, faktiskt. Vi köpte en när jag gick tränarkursen i Östersund. Så köpte vi en... kanske med några enheter i kroppen. Och så bestämde vi på kvällen att jag skulle träna den fram till 3-årssäsongen. Svartens Helge hette han. Han tjänade nog 150 000. Oj, du körde den i lopp någon gång eller? Nej, jag fick aldrig köra den i lopp. Jag körde den i premielopp på Kalmar. Så jag var 200 meter efter varmbloden. Så jag kom och loket kom fram sen. Den var inte bra din häst. Och då körde jag precis perfekt tid. Han skulle ju gå så sakta ju. Men visst, måste vara ett av de få kallbloden på Kalmartravet. Ja, det var ett av de få. Jag tror det har funnits något mer, men...
Sen tror jag den gick upp till, ja, vem hade den sen? Ja, bra fråga. Ja, skitsamma. Här ja, är det i alla fall så här att ja, nummer 7, Ranghild WM är favorit. Gör årsdebut. Jag ska säga att sista starten ni gjorde, då mötte den här 10 Engstea och fick se sig slagen då. Men då stod man faktiskt på samma start och nu står man 20 meter bättre till med den här Engstea. Så det är ju ett positivt för favoriten. Och då är ju frågan nu när det är årsdebut och så vidare hur den kommer vara i ordning. Och Östen Tjomsland säger att den kommer kunna prestera bra direkt även om det inte kommer vara någon toppform. Det man är lite osäker på då, det är ju startmomentet, för det kan kännas som lite fisk eller lite fågel, för att träffar man starten och går iväg så sitter den troligtvis i spets och då är den mycket, mycket svårslagen. Men den har också varit lite stressig och hispig från start och springspår då. Det kan ju att den får tappa lite från början och då får man helt plötsligt vingelrisk och då kommer ju som jag var inne på då, Engstea in i matchen och framförallt de där bak om favoriten får får en liten bid första sväng och så vidare och inte kommer framåt. Så att till 52% så tycker jag det är givet att spika favoriten i det här kallblodsloppet. Även om det är som sagt bra chans om den kommer till ledning och prickar starten. Men det lät liksom inte helt på Östens Tjomsland som att det var liksom bara spika och gå vidare. Och det vill man ju nästan ha på en 50-procentare. Om man ska liksom kunna tänka sig att gå på en sån 50% spik. Så att jag vill gardera och då är det ju... Jag tycker du sa att vi spika. Nej, vi spikar inte. Jag tyckte du pratade emot dig själv där sen. Jag tänkte, vad fan? Nej, jag menar med att om man ska spika en favorit i 50%, då vill man gärna ha med sig att kusk och tränare tror på att det är en toppchans. För det är ju hög procent och så vidare. Och då trots årsdebut och att det finns lite vingelrisk så vill jag gardera den här favoriten. Men jag vill bara ha med det till de som spelar att träffar man staten och sitter i spets så är det hästen att slå. Då är det toppchans. Men som sagt, årsdebut, vingelrisk och så vidare. Och då vill jag absolut gardera till 50% när Östen Tjomsland själv inte är helt 100% tycker att det är en toppchans. Så att, nu är jag med. Nu är du med. Och vid gardering då så har jag klickat in 9 och 10. Jag tycker även en sån som nummer 6, Kaxi, ska med. Och jag tycker också en skrällen i loppet är nummer 2, Odexa, som är en speedy individ. Kommer kunna få ett bra lopp och löser det sig bara så är 2% alldeles för lite på en sån som Odexa, om då det ska häxa. Men det här bygger då på att det strular lite för favoriten i startmomentet och att det blir lite vingel och så vidare och att det saknas lite form. Vad vill Robertson lägga till här i det här loppet? Jag vill ha med 12. Det ska du få med. Jag hörde Skoglund la ut texten om den och sen så kollade jag upp den lite och så var den tvåa sist mot Alma Prins. Möter bara stor nu, åker från Norge. Kan vara rolig. 4% av det. Perfekt. Bra. Du kände som du också var inne på att gardera här då. Ja, när du sen är det en grej till som vi inte får glömma som är väldigt positivt med kallblodsloppen. Mm. Vår engelska lärare slipper bli förbannad. Ja, det har vi kämpar på. Det är vårt språk i kallblodsloppen. Ja, och det känns ändå som att jag kommer ju ta 3 lopp in. Än så länge har vi inte svamlat. Nej. Det var jag som svamlade lite på favoriten där. Men visa siffrorna för att rädda oss ut annars. Ja, det blev jag irriterad på igår när jag kollade på Trav-liven där. När det räffades lopp, men när det bara räffades namn och inget nummer. Jag var vansinnig i sista kurvan. Visste inte var mina hästar satt. Förut var det tvärtom. Då var det bara nummer, inga namn. Nej, det ska vara både och. Det måste det vara. För man vill ju ha namnen såklart ska premieras. Och såklart att man har koll på namn, vissa namn sitter. Man har 8 hästar på ett system och ska försöka komma ihåg vilka man har. Och då vill man ha numren och inte bara namnen. Det får de ta med sig, de som räffar loppen i ATG Live. Ja, V864. Margareta igen. Och ett otroligt spännande lopp. Ja, 3-åriga stod nu. Det är ju inte lättare än 3-åriga hingstar. Så jag tycker återigen vi hamnar i ett jättesvårt lopp. Jag vill själv tycker jag kollat upp lite 9. A teaser. Det tror jag till och med den heter. Gick bra sist och fast näst senast. Ska med tussa nu.
Så treåriga ston kan vara perfekt med ett bakspår lite lugnt igång. Nej, min första häst, nummer 9 till 5%. Ja, den får du med vid gardering. Det är ju så att Jasmine Ising där kring nummer 3, Kitty Meras, de är ju otroligt nöjda med den och håller den här hästen väldigt högt. Har ju 2 raka segrar och har inlett karriären på strålande sätt. Det låter både från stallet och man har intrycksmässigt som att det här ska vara något alldeles extra. Och det ska bli spännande att följa Kitty Meras framöver. Men nu, som du säger, det är ett svårt lopp. Och visst, det kan vara så att Kitty Meras kanske ska vara nästan ännu mer sträckare än de här 29% är på just nu. Men det är lite ovissa som kommer hända från start. För det ska ju bli jätteintressant på en sån som nummer 2. Made with Love, som Claes Sjöström sitter bakom, som ska lättas i balansen nu, bara få ta fram för första gången amerikansk vagn för första gången från perfekt utgångsläge, kommer säkert kunna öppna mycket snabbare än vad han har gjort tidigare, och då ska Kitty Meras sig plötsligt få ett tuffare lopp än vad man har fått tidigare och så vidare. Så att jag får ingen riktigt grepp om det här, alltså, det kan bara vara så att vi står här efter loppets gång och säger, åh jäklar, den där Kitty Meras, den ska vi aldrig mer glömma bort, eller den ska liksom komma vara en sån spikföljetong framöver, för att jag tror att det här är ett riktigt, riktigt löfte. Men nu möter man tufft motstånd och det är spännande förändringar på många hästar här, så att jag landar väl också till slut i att det är gardering som gäller, även om jag vill verkligen vurma och titta extra på en sån som Kitty Meras i det här loppet. Definitivt. Det är ju debut bakom bilen däremot, så det vet man ju aldrig, så väl värt att kolla bilprovstaterna innan man lämnar in. De hade gjort bilprovstart, tror jag, innan förra loppet. Okay. Testade man det, fast det inte var bilprovstart. Jo, men så gör man ibland när man ändå på plats. Och då hade det fungerat, det läste jag också på. Då hade det fungerat bra, så att man tror att den ska kunna komma iväg. Men att en sån som Claes Sjöström sätter på amerikansk vagn på sin är ju spännande på de här sommarbanorna och så vidare. Så att, jag landar, som du säger, också i gardering. Och då är 9 jättetidig och 2 såklart. Och även kan vi inte släppa 4 då med Knicke Sisu som är kanske den som har visat lite mest styrka hittills och kan tåla göra en del själv i loppet trots sina blott 3 år. Men är någon mer utöver de här 4? Det blir ju lite, det är ju ganska betrott på de där 3 där framme. Men 9 vinner till 5%, så det, du behöver inte leta vidare. Nej, då så. Då går vi vidare till 86.5. Tack. Och ett stolopp. Vi fram här på datorn. Stolopp här då. Där, vad säger du kring V86.5? Ja, vad säger vi om det? Vem blir favorit här? Är det 10 blir favorit. Och du vet vad jag brukar säga om springspår på tillägg. Alla skriver, wow, nu är det spik, den har springspår. Är det, det jag brukar säga tvärtom. 7 av 10 gånger så hamnar de i tredje spår från springspår för att köra sig fram till döden, så blir det fel istället. Så det ser jag inte som någon fördel på favoriten. Då hade jag hellre tagit spår 1 eller 3. Men däremot hästmässigt och allting så är det ju en jättefin häst, så den räknas ju 10. Men jag tycker om 2. Och very face. Hög fart, fartkunnande i den. Spåret inte optimalt kanske med 2, men jag är lite inne på 2. Den var ju ute i tufft lopp sist. Det var väl Margareta lopp sist, va? 300 i första pris, ja, precis. Och gick 14 full väg. Pass upp på den. Ja, det är 4 hästar var på start, så på 2 brukar man få mer plats då i Robertson. Jo, mer plats, men det är ändå det där att du är tvungen att ligga din halva längd bakom ettan. Så man får ta mycket i munnen på hästarna. Och det gillar de inte oftast. Men det ska nog gå bra. Ja, jag vill lägga till ytterligare en rysare i loppet. För att jag är, som du är inne på, att jag tycker det är ganska skickligt. Det här är inget lopp som kostar massa streck vid gardering. Men 2 är ju tidig vid gardering. Nummer 4, Be Sober, är också tidig vid gardering. Kommer kunna göra ett bra lopp och kommer komma sitta bra på det från start och ha visat bra kunnande för den här typen av lopp. Och så är det även nummer 12 då, Daniel Wejerstens häst där. Jag tror att man har låst loppet totalt på de här 4 sträckan, och då ska vi försöka jobba bort favoriten, så att får vi bort favoriten här och ha stänger loppet på 4 hästar, så ser det bra ut. Jag tror att man kommer långt på de här 4 sträckan. 5 lopp in och ingen spik än så länge. Nej.
Nu går vi vidare till Margaretas tidiga ungdomsserie och V866. Och jag räknar med att du har pratat med din kusin Fredrik Persson om nummer 2, Olivia Kugge. Ja, det har jag. Det blev lite fel sist. Han fick köra för tufft och den blev lite krängde ner och blev lite muskeltrött till slut. Så det ska säkert vara bättre nu. Men har ändå gjort 2 start i år och inte vunnit. Så nej, det är ingen spik för mig i alla fall. Nej, vad ska vi göra av loppet då? Ja, jag själv tror på 7 Lilian Yang. Jag tror den kör sig till ledningen och då tycker jag det är vinnare. Den var ju också ute i kval där. Ja, men den var 4 där från ett 8:e bakom bilen liksom, och gick 13 full väg. Visade verkligen form tycker jag. Är ju rätt så snabb ut och förhoppningsvis kan köra sig kanske till ledningen, ja. Så nej, jag är väldigt inne på 7. Ja, jag men visst, hoppas det känns kanske inte som någon jättespik. Nej, spik är det inte. Jag hade hoppats att du skulle låta lite mer positiv kring Olivia Kugge. Det är inte Fredde som har sagt, det var jag själv. Fick inte riktig feeling för en assist, jag tyckte inte det. Örjan upp nu, perfekt i utgångsläge. Är ju förmodligen i väldigt bra form i och med att man var ute sist i uttagningslopp där man vill liksom men ytterligare ett lopp i kroppen och kommer säkert göra en bra start. Men vid gardering här så kommer du ihåg när vi hade Kristoffer Eriksson programmet? Ja, det är min andra häst i loppet, 11. Först var jag inne på, jag tänkte, Olivia Kugge, jag har bra känsla att det kommer göra ett jättebra lopp från perfekt utgångsläge och så vidare. Men när jag inte fick riktigt den känslan... Det var ingen feedback från kusin Robertson. Nej, precis. Det hade man velat hoppas lite mer klartecken. Och då vill jag verkligen lyfta fram nummer 11, Beauty Smart Face, som Kristoffer håller otroligt högt. Och vilket lopp den gjorde senast i utgångsloppet. Den missade ju finalen med minsta möjliga marginal trots tuffast lopp. Och det här verkar vara någonting... var någonting riktigt bra. Enda plumpen är när vi spikade och hade 6 rätt. Ja, på V75. När man glömde skorna eller vad det var man gjorde. Nej, det var något med skorna riktigt. Eller det var något den gången. Annars har ju den varit bra precis varenda start. Då var ju riktigt, riktigt bra sist med. Ja. Du har rätt i loppet på de 3 sträcken, tror jag. Har vi inte ens med favoriten? Bicana Wine, nummer 5. Nej, jag tror inte på den. Nej. Björn Goops stall kommit igång spår 8 med Florence. Nej. Ja, vi säger så då i V756. Jag har fått med dem jag ville och du har fått med den du ville. Så att vi går vidare till V757. Här skulle jag kunna spika förresten. Vi har ingen spik, sa du. Nej, jag har min spik här. Har du med? Ja, jag hoppas du har ett. Du är med? Jag har ett. Då är vi överens. Det har varit jobbigt om du har 5 och jag har 1. Ja, det här var tufft. Vi sitter lite tungt på det här just nu. Utan spik. Men, topphäst. Ja. Nej, det är spets. Det är spets att sluta. Ja, det här är en topphäst. Det är så vi vintras i V75 och det är ju en ruggig kapacitet i denna hästen. Och perfekt spår, det är inga sådana här jättesnabba ut. Han borde ta spets. Jag antar att Global Crusader laddar också. Det är väl hans chans att vinna loppet om han kommer förbi. Men nej, den vinner från spår 1. Det jag ska säga är att om man har spår 1 och är startsnabb, då krävs det väldigt, väldigt mycket för att ta sig förbi spår 1. En häst på spår 1. Och det gör ju oftast att även om man har en startsnabb häst, så öppnas ju oftast luckan bakom då, för att de andra hinner oftast inte hänga på även om man skulle bli av med ledningen, vilket gör att man ofta kommer ut. Det är värre att ha en häst som är medium från start från spår 1, och har man faktiskt en startsnabb häst så får man luckan liksom. Det ska lösa sig bara man laddar, så att för de andra hinner helt enkelt inte hänga med där bakom, även om man kan bli av med ledningen, så att säga, om du förstår vad jag menar, Robertson. Håller med dig. Det är jätte... Ja. Det, som i detta fallet, om nu 5 laddar, då är ju de 20 meter före. Skulle då 5 komma förbi så kan ju 1 gå ut. Däremot, då pratar vi 1 i dödens på 5 och då är det ett annat lopp däremot. Men jag tror inte 5 tar sig förbi. Nej,
Jag tror att det är jättetopp chans, och jag tror att Chitchat vinner oavsett lopp här, känns det som. Så att det är min solklara spik. Jag vill bara få med mig det. Om det inte heller, jag, det blir ett annat lopp om man skulle bli av med ledningen, men jag liksom inte heller helt, jag sjunker inte igenom lakanen bara för att man blir av med ledningen om man skulle bli det, vilket jag inte ens tror. Men jag vill bara ha det resonanget med mig, att hur sjunker man igenom ett lakan? det var fel sägning. Sjunker igenom soffan skulle jag säga. Har inte du lakan? Har inte du lakan i din soffa? Jo, men jag vaknar ju aldrig, men de över man sen. Nej, men det är mycket om du inte har lakan över dig. Bra. Nej, undrar jag. Ja, ja. Nej, spiker vi 75-7. Så går vi och går vidare till V68. Ja. Återigen, Margaretas tidiga unghästserie. Och ja, vi är grabbarna som ska gå mot derbyt i år. Mm. Bästa hästen är nog faktiskt 6 Barack Face. Mm. Samtidigt så är det lite UAG också, så det är ingen att luta sig mot. Lite ADHD. Ja, det är lite som en annan. Man behöver röra sig hela tiden. Sen verkar det på Redén och också se ut som att 2 är en riktig värsting också. Mm. Mm. Så du har nog rätt i loppet på 2-6, det tror jag. Ja, och det låset gillar jag verkligen, för att jag tycker Barack Face 6% är superintressant. Och sen har jag nummer 2 som mitt andra streck i loppet, eller mitt liksom lås också. Och när man då tittar speltekniskt, när 1:an är 17% och 11:an är Elgo Khalifa är 19%, och jag tycker det är tilltalande till att låsa på de här 2 hästarna faktiskt i V868 för att ta ställning i det här loppet. Och då har vi ju helt överens här helt enkelt om låset i V868. Det enda som är nu, Robertson, det är att vi har skapat ett problem att ska hitta en spik till. Du har skapat det här problem. Jag sa Chitchat först. Borde spola om. För Chitchat var jag ute i USA först. Jaha. Och då blir det jobbigt helt plötsligt. Det håller jag med om. Mm. Så då måste vi försöka göra något här innan vi blir alldeles för långa. Du är inte uppe i så mycket rad programmet. Måste du ha 2 spikar eller? Ja, men vi måste ju täcka i något lopp som vi har pratat om. Det behövs ju för att liksom, det går inte att spela 3 gånger 3 gånger 3. Då blir det går, det såg jag något Andersbolag hade vunnit på nu. Ja, en gång. Vi spelar för att vinna. Vinna mer än en gång. Ja, vad ska vi... Nej, det var jobbigt då. Jag tycker det var jobbigt. Jag söker snabbt att titta igenom. Det är ju Gooner det första var vi inne på, men det är ingen rolig. Nej, jag ryker inte på Axel Ruda. Det är ju min hålla i handen häst hela vintern. Och i kallbussloppet spikar vi inte. Nej, kallbussloppet. Nej. Och i fjärde är ju svårt. Jag tror på 1 teaser, men det kanske inte är någon spik från spår 9. Nej, jag tror på 12 i V862, men det är 6. Det är ju... Oj, vad det här blir svårt nu. Nej, vi kör med en spik denna vecka. Ibland får man gå utanför comfort zone och vara lite cool. Mm. Men då måste vi nästan hitta ett, ska vi bara se, jag bara tänker snabbt här. V68 lås, check. Men du ska det... In och se V86-magasinet. Se Oliver Bergman tänka. Det är för fan som, det blir ju som älgvandringen. Bara helt tyst så ser man dig tänka. Ja. Professor Baltasar. Ja, men vi säger inte mer än så. Nej, vi säger inte mer. Vi har gjort ett förslag här, och det är ju 7, eller nummer 1, Chitchat, V867 som är spiken. Och sen har vi faktiskt 2 roliga lås i både V868 på nummer 2, Redéns häst där, Greensboro Set, och Barack Face. Sen har vi även ett roligt lås i V866 också. Vad då. Vad heter Redéns? Greensboro Set. Greensboro Set. Ja, sant är det? Nej. Du sa bro. Hej bro. Jag har blivit sådär gangsterrappare nu. Ja, men den här kan jag i alla fall. Och sen hade vi ett roligt lås i V866. Olivia Cougar. Lilians Young.
och Beauty Smart Face, engelska läraren. Där kan du inte kritisera Beauty Smart. Tre av tre där. Det var S-et på Lilian där bara som blev fel, men det är inte så mycket. Va? Lilians Young. Ja, jag sa Lilian. Du sa också det. Ja. Ja, skitsamma. Så här ser det ut. Andelarna finns på rekatochklart.com. Och ATG tillsammans via direkten tobaksboden är uppe i detta nu. Ibland blir det som inte riktigt... ibland blir det långa och mycket tänkande. För det här är faktiskt mycket svår omgång. Ja, men det blir ju det när det är ATGs tidiga ungeserie. Svåra hästar och svåra lopp att sätta in mot varandra. Och när man inte riktigt har den här känslan så blir det svårt. Och då måste vi diskutera. Och så får det vara ibland. Så att det är bra. Numrera här nedanför. Och så hörs vi på... ja, vi spelar in på torsdag där. Då är det ju jättefina lopp på Åby till veckan. Med V75 finaler i både Paralympiatravet och Drottning Silvias och Kung Carl Gustavs pokal. Fantastiska travlopp att se fram emot, Robinson. Så att vi laddar batterierna fram till dess. Vad vill du? Det ser ut som du vill säga någonting nu innan vi avslutar. Nej, jag har inte mycket att säga idag. Jag tittar på när du tänker. Det räcker. Ja, det är bra. Tack för idag, så hörs vi framöver. Lycka till!